ska bara ner och hoppa, ner och bamba hela tiden. Och hela tiden tryck ut knäna. Nu ser ut så här. Täbys damer är full gång med försäsongsträning inför nästa års säsong. Sonny Andersson är fystränare. Hur elak är du mot tjejerna nu? Nej, inte speciellt elak kanske, men det beror på om man har för grundkondition, grundstyrka, grundinställning till försäsong. Så jag tycker man kommer också acceptera det här eller inte. Så att, egentligen inte. Jag försöker vara så specifik som möjligt med varje spelare. Så att, det är inte för att vara elak, det är för att vara snäll egentligen. Hur lägger du upp en försäsongsträning för ett elitlag? Om man tittar på daminnebandy så är det olika komponenter som jag tycker spelar stor roll. Det är hur bra grundkondition man har, hur bra grundstyrka man har, men också bra grundkoordination. Så vi jobbar mycket med de tre benen, styrka, kondition och koordination i försäsongsmomenten. Innebandy är ju mycket ryck och rörelse och mycket intervaller. Tränar ni mycket intervaller nu på försäsongen? Ja, allting bygger på intervaller egentligen. Allting ska spegla det man gör på innebandyplan och det är intervaller som du säger. Så att vi bygger hela säsongen byggs på intervallträning. Och då får ju spelarna också hela tiden feedback hur man ligger till. Ja, man får mejl efter varje pass med all fysiologisk respons under det här passet. Då. Så att det är på den nivån. Du har varit fystränare i ganska många år. Hur har det förändrats eller har det förändrats över åren på vad som har utvecklats? Absolut, och framförallt så har man en annan förståelse för innebandy nu ur ett fysperspektiv än man hade för några år sedan. Och det har liksom krypit ner, det har krypit över gränserna för ålder och det har krypit också mellan könen. Så att man är mycket mer välmedveten idag vad som krävs för att spela innebandy än man var för bara 5-6 år sedan. Om man är ung då, hur ska man tänka då med försäsongsträning? Ska man köra specifikt innebandy försäsongsträning eller ska man kanske hellre hålla på med en annan idrott som till exempel fotboll på sommaren? Ja, det beror på hur ung ska jag säga. För mig är det viktigt att man gör så många idrotter och blandar så mycket man bara kan i ung ålder för upp till man blir 15, 16, 17 innan man specialiserar sig. Och det ser också idrottsforskningen att ju mer man blandar och ju mer man koordinerar olika idrotter ju längre håller man på med när man väl specificerar sig sen och ju mer förberedd är man va, för en specifik satsning. Så att, jag skulle säga från 12 och 15, 16 då håll på med så många idrotter man bara kan. Specificera inte på försång, eftersång utan ha roligt varje pass och gör så mycket, mycket saker ni bara klarar av. Stå här med Emily Frisk, Täby och landslagsmålvakt som nu har en försäsongsträning framför sig. Hur peppande är det? Jo, men jag tycker försäsong är kul. Jag gillar att ta ut mig och träna både styrka och kondition. Så det känns faktiskt inte så jobbigt. Men man känner att man är lite mör i kroppen. Så det är väl mer att få igång den inför varje pass nu när man har kört ett tag. Tapp hela vägen, va? Den är med på. Och det andra vi ska göra, det är explosiv styrka under kroppen. Det vill säga, då blir det hopp för och höjd. Och där. Hopp. Hela vägen, va? Vi ska fokusera på att träffa det här, va? Att vi får vridet, bam, och vi ska komma upp i den här trippen extensionen. Så det kommer se ut så här. Tycker man om Sonny efter sådana pass, eller? Han säger ju själv att han vill ha en lite hardkärlek-profil och jag tror att han lyckas ganska bra med det. Han är grym på att peppa och pusha, men just när man är som tröttast så kanske man inte alltid är superglad på honom. Men nu är det liksom, nu är det lågsäsong och en säsong är slut nyligen och du har spelat många matcher. Hur pepp är man på att dra igång igen innan semestern? Men det blir ändå någonting annat. Jag tycker det är rätt skönt för det blir lite att även om man kör på och det är fortfarande mycket träningar och hård träning så blir det någonting annat. Man behöver inte koppla på huvudet på samma sätt kanske och fokus på det sättet som man gör när man ska åka ner på en innebandyträning. Utan nu är det mer liksom att bara köra på och nöta. Så att i och med att det varierar lite så jag gillar att träna så att jag tror jag hade blivit rastlös och bara sitta hemma. Men har ni perioder där det är helt utan träning under året? Ja, vi hade 2 veckors period när vi hade lite egen träning innan vi drog igång med försäsongen. Sen har vi några veckor i sommar men då är det ju också egen träning men då är det inga gemensamma. Men du som har varit med ett tag, hur har försäsongsträningen förändrats genom åren? Alltså det som jag tycker är största skillnaden är väl att förut så var det mycket mer långdistans. Inte kanske så innebandy specifikt och det känns som att man har blivit bättre och bättre genom åren på att liksom hitta vilken typ av fysträning som krävs för just den här sporten. Det tror jag är den stora skillnaden. Och för dig som målvakt då, hur skiljer sig den träningen jämfört med för utespelarna? Alltså det är väl lite samma där och det har kommit lite senare i alla fall för min del. Jag har nästan alltid kört
egentligen samma försäsongsträning som utespelaren med, ja, under de gemensamma träningarna. Och sen har jag försökt att forma lite på egen hand det jag känner att jag behöver så just specifikt för min position. Men i år så är jag tillsammans med Sonny byggt om lite så att det ser lite annorlunda ut för mig i år jämfört med utspelarna. Så att det känns kul att liksom få träna lite mer specifikt. Mm. Men hur mycket handlar det om att få liksom bättre styrka och kondition och hur mycket handlar det om kanske att skadeförebygga sig? Det hänger väl ihop. Bra styrka och bra kondition så klarar man sig bättre från skador. Men sen är det klart, alla har ju sina skavanker och framförallt efter liksom en lång säsong och ett slutspel så har alla sina känningar här och där. Så att det gäller ju att liksom matcha in sin egen rehabträning i det här också. Och för dig handlar det mycket om bål och core-övningar? Ja, om man ska se generellt för målvaktsspelet så är det mycket core. Utöver liksom styrkan och konditionen, för det behöver ju vi också ha. Så jobbar jag mycket axelrehab, det är väl min svaga punkt om man ska se liksom skadeförebyggande. Så det blir väl lite mer specifikt sådana saker också. Om ungdomarna som är målvakter där ute vill lära av de bästa, vad skulle du ge för tips då just när det gäller försäsong? Vi hade faktiskt en intressant diskussion precis innan här att den här gamla klyschan om att målvakter inte behöver vara vältränade, det stämmer inte alls. Utan även målvakter behöver verkligen ha en jättebra fysik för att orka på högsta nivå. Så att börja i tid och att bygga en bra grund, det är jätteviktigt.